Då säger vi varmt välkomna till ännu ett avsnitt av Rekade Klart Stryktips Magasin. Jag är här, Andreas, jag har Alexander Snäcker med mig och jag har också Ulrik Sandebäck med mig. Hur är läget i sommar-Sverige? Jo, jag tycker det är lite fint faktiskt. Jag är nöjd. Ja, jag är lite svårare för det här duggregnet. Men jag tycker det är skitkul. Speciellt när man ska ut och hålla en och en halv timmes träning för 15-åringar snart också. Men det är väl okej. Ja. Ja, vi har väl fått lite solen då, så som giriga ska vi väl inte vara, eller? Nej, jag ska inte vara sån. Jag ska absolut inte vara sån. Vi har en, om vi skulle säga att kupongen sätter det i någon form av väderperspektiv, så är det väl bland, vad ska man säga, mulet med skurar ungefär. Ja, lite oska. Ja, lite oska. Vi har, precis som förra veckan där, så är det är Sverige och det är Finland och det är lite Island och toppas med en riktig holmgång i Brasilien. Längst ner. Vi har ju några veckor, har vi konstaterat innan där, där det kommer vara så här. Och så har vi dam-VM om cirka 2 veckor. Så vi håller ut, gör det bästa av kupongen och jag säger Ulrik, take it away. BP Degerfors. Ja, vi börjar ju med kupongens höjda får man väl säga. Och det är på den nivån det är nu. Man blir ju jätteglad när man ser en allsvensk match på kupongen. Så. Och Degerfors har ju enorma problem inför den här matchen. De har ju sin bästa forwardstjärna skadad, långtidsskadad. Sen har de Rasmus Örqvist avstängd och Diego Campos kom inte hem för hans Costa Rica vann igår mot något annat. Lagen är från 6-4 som gick vidare från gruppspelet i en cup där i Sydamerika. Så det är 3 blytunga avbräck för Degerfors som är väldigt dåligt i grunden just nu också. Har ju värvat in Johan Mårtensson. Vet inte vilket skick han kom i riktigt, om han går rakt in. Men, nej, jag tycker att Degerfors ser så pass dåligt ut. BP fick ju mardrömsstart mot AIK och mötte väl AIK i fel läge där, kan man väl säga. Jag tycker BP ettan är jättesund, en spik. Jag vet inte vad du säger, Snäcker. Jag antar att du såg matchen på plats i helgen. Ja, och jag tycker ju BP är bättre än AIK i 65-70 minuter egentligen. Det är väl bara att de är lite ineffektiva när de väl kommer fram, samtidigt som de har en del chanser också. Men nej, jag håller med. Degerfors har jag... Som de ser ut nu har jag svårt att se att de ska hänga kvar i allsvenskan ens. Så att BP på hemmaplan tycker jag låter jättebra. Tolkar jag det som att vi har en spik direkt? Ja. Match 1. Ja. Man gillar ju för övrigt att 6-4, det är inte ofta man ser en 6-4 i en avgörande gruppspelsmatch. Vi är ändå, nu mötte de Martinique här. Men... Precis så var det. Och man brukar ju, man är ju spelförstörd, så eftersom jag spelar på BP redan så kände jag så här, fan, hoppas att de går vidare nu, Costa Rica. Så smög jag upp Mosambik, eller de här, Martinique, vad fan heter de? Ja, Martinique, ja. Ja, smög upp en 4, vad fan, åker de ut? Nu kommer han ju hem. Men då var man ju på 6:an, och det var inte med mig. Och Campos hoppade in och gjorde mål också. Så att, ja, vilken grej. Ja. Och få möta Mexiko nu i kvartsfinal. Ja. Ännu lite roligare än att åka hem och spela på Grimsta, skulle jag säga. Ja, det tror jag också. Ja, så är det ju. Vi rullar vidare och tar oss till Gävle. Gävle mot AFC Eskilstuna. Ja, Superettan. Två lag som haft en rätt tung säsong hittills. AFC ligger på 14:e plats, vilket innebär kval neråt just nu. Medan Gävle är på 12:e plats, en poäng ner till Örebro som ligger ovanför AFC på den andra kvalplatsen. Så det är två lag som har haft en tung säsong hittills och väldigt svårt att... AFC hade ju en okej säsong förra året och jag vet inte om jag trodde att de skulle vara riktigt så här dåliga i år, men det är ett lag som ofta är ett rätt ihopplockat lag i känslan. Och antingen får man träff eller så får man inte träff. Och i år har de inte fått det. Nu har de väl plockat någon eller några spelare under sommaren hittills. Så kanske kan man få ett litet lyft. Men ja,
Jag tycker det är en svår match att välja sida i. Så jag hade jättegärna haft med alla tecken här om det går bra, Ulrik. Mm. Jag håller med. Jag tycker också att Gävle ska vara lite favoriter på hemmaplan. Men sträckas också ganska hårt. Så ja, 1X2 är nog inte fel alls. Mm. Vi rör oss vidare västerut. Viking Haugesund, norska elitserien. Mm. Viking har ju en fin form. Var nära att ta poäng mot Molde. Sen efter det, de hade ju ledningen där och tappat 4-3. Sen efter det har man 3 raka segrar. Och fått tillbaka sin U21-landslagsman Marcus Solbacken senast sin innermittfältare. Och avgjorde på stopptid. Så Viking är ju alltid uppåt med Haugesund ganska svagt på bortaplan och ett sämre lag i grunden. I sin svår kupong kan möjligtvis det här vara en spik. Inte Snäcker, du som har lite norska kontakter, har du hört någonting? Nej, det var väl när vi pratade med dem om Viking för någon vecka sedan. Mm. Och det ska ju vara ett bra lag. Så precis som du säger så är det en jobbig kupong, så kan det absolut vara bra, tror jag. Landar vi i spiken? Vi börjar så av. Ja, det tycker jag. Ja. Vi byter grannland till FC Haka mot Inter Åbo, Finland. Ja, det är ju Inter Åbo som ligger på en sjätte plats på 17 poäng mot Haka som är inne i en ruskigt tuff period där man inte har vunnit på 9 matcher och har halkat ner till en 9:e plats i den finska ligan. Ja, det är inga superlag man har mött heller under den här perioden. Det ska sägas att det är både liga och cup inräknat där. Man åkte ut i cupen också. Samtidigt som Haka haft det tufft så inte Inter Åbo något superlag vad det verkar heller. Men man har ändå en större tendens att vinna matcher och inte förlora. Nu har man visserligen 2 förluster på de 3 senaste, men innan det var man svårslagna. Man förlorade inte på 7 matcher innan det. Så jag är lite inne på, eftersom det är en kupong där tecken kanske, det kommer finnas gott om tecken, så jag lutar åt Inter Åbo, men jag tycker det vore skönt att ha med krysset ändå, så kryss 2 säger jag. Tycker att det är jättevettig analys då på den matchen. Då gör vi så. Och så är vi tillbaka hos serieledarna. Kups mot bottengänget. VPS. Mm. Precis. Kups som vann senast borta mot Lahtis. Jag tror vi trodde på dem där ganska hårt i alla fall. Mm. Vann med 4-3. En ganska svängig match, men efter det så har man förlorat mot Mariehamn i cupen efter förlängning. Och innan dess förlorade man mot just Mariehamn i ligan. Så att de är lite, det är inte så där så att de bara, man kan kanske lita fullt ut på dem. Men de är ändå målglada och toppar ju serien i Finland. Så att man gör ju någonting bra. Så man ska vara favorit hemma, på hemmaplan. Det är att Vasa tycker de är lite underskattade och fick äntligen utdelning senast, så det är lite lurig match, men jag tycker Kups kan ändå vara en spikhet. Jag vet inte, Snäcker, hur du Jo, jag skrev ju faktiskt rek på Kups mot Mariehamn nu i den cupmatchen som var. Och de har ju faktiskt en 2, 3, 4, 5, 6 segrar på de 8 senaste Kups, och båda de förlusterna man har är mot just Mariehamn, både i ligan och cupen. Så det skulle kunna vara att det är något form av bugg i team för dem, kanske. Så att nej, Kups ska vara betydligt mycket bättre än VPS. Så att jag tycker det är en bra spik, ja. Lite som Viking. Mycket bra, det var det jag ville höra. Vi kör spik. Super. Inte ofta man ser en 60, om vi pratar odds, så runt 65% i nuläget, där ettan möter det laget som ligger sist på hemmaplan. Det är väldigt intressant faktiskt. Så är det ju. Kups är väl lite överraskningslag och de andra har väl överraskat negativt så att säga. Så det ligger väl lite i det, men ja.
Vi går vidare och vi hittar Kotka mot Ilves, en kamp, en sträckmatch som det är i Finland eftersom de sex första går till någon form av vinnarslutspel. Ja, precis. KTP som jag har lärt mig att de kallas också, Kotka, på en sjunde plats med 16 poäng mot Ilves på en åttonde plats med 15 poäng. Ilves ska sägas dock har en match mindre spelad än en KTP, så man har den livlinan också. Ja. Också en sån här en tight match, men där jag ändå har känslan av att Ilves är, de är svårslagna. Jag tror vi har för mig att vi pratade om det var förra veckan också, att jag tog upp det, att de förlorar väldigt sällan. Det är mot Inter Åbo, man förlorade för 2 veckor sedan med 2-1, men innan det är det länge sedan man förlorade. Det är den 17 maj, 13 maj till och med senast man förlorade innan det. Så ska vi välja sida här, så skulle jag nog ändå säga kryss 2. Samtidigt som hemmaplan och hela den biten kanske gör att man vill ha med ettan också. Jag vet inte, Ulrik, vad tycker du? Jo, jag är inne på din linje att framförallt kryss 2 faktiskt här. Ska vi börja så? Ja, vi gör det. Då gör vi så. Vi går vidare till match 7, SJK mot Honka. Ja, precis. Nu ska vi se. SJK, ja. Saknar faktiskt sin skyttekung som avstängde här. Drog ett rött kort senast. Det är ju såklart väldigt kännbart i såna här jämna, tajta matcher. Så därför tycker jag absolut inte man ska spika SJK på hemmaplan. Honka har spelat upp sig rejält på slutet och jag skulle faktiskt vilja ha med alla tecken här med tanke på att SJK saknar sin bästa forward och Honka är så pass på gång uppåt. Nej, de är formstarka, Honka. Det är idel vinster och kryss den senaste tiden, så jag håller med dig. Då gör vi så. Notera att den här skyttekungen där som de har, det är sydamerikaner och tar direkt rött till 92 där. Det har de inte långt bort på Nicaragua. Han har ändå gjort 7 mål på 10 starter också, så han måste ju ha någonting. Ja, verkligen. Speciellt ett sånt där rött när det står 1-1 också. Man ligger inte ens under. Utan det... Som anfallare. Ja. Var landade vi? Alla tecken, va? Visst var det så? Ja, precis. Bra. Då ska vi till den enda matchen på Island. Västmanneja mot Fram Reykjavik. Ja, och det är ju lite av ett bottenmöte. Det är Fram på 9:e plats mot Västmanneja på 10:e plats, där en poäng skiljer lagen bara. Och Island har ju en 12-lagsserie, så att 9 av 10 vill man inte ligga i den serien. Så, och det är väl två jämnbra / två jämndåliga lag som ställs mot varandra här. Men något jag har tillskansat mig dock är att det kryssas extremt sällan. Både för Fram och för Västmanneja. Det är ett kryss lagen emellan de senaste 20 matcherna. Så jag är lite inne på om vi ska hitta in en gubbe här, Ulrik. Jag tror inte alls det är fel. Det är samma i seriespelet här. Västmanneöarna har ju bara ett kryss på 13 matcher. Så att 1-2 känns bra. Ja, nej. Jag tycker de kan vara fina att ha med. Härligt. Varmare breddgrader, minst sagt, när vi går till Brasilien, 5 matcher där. Vi börjar med Vasco da Gama mot Cruzeiro. Vasco da Gama är inte som tidigare säsonger, utan har ju det kämpigt. Men så bättre ut senast mot tabellettan. Det stod 1-0 och då satsade Vasco da Gama framåt och släppte in 2-0 på stopptid. Hotade det faktiskt, de är 90 minuter på bortaplan. Så det känns att de är lite på gång. Cruzeiro spelade med 10 gubbar sista 20 senast, men upp ändå en poäng. Så
gör det helt okej också. Jag, min känsla är att jag tror man kan gå på ett kryss här på Vasco da Gama. Att de är på gång, behöver segern lite mer hemmaplansfördel. Ja, har vi inte streck nog så skulle jag nöja mig med vänstersidan här. Mm, nej, det är väl som vi har nämnt förut också med den hemmaplansfördelen som finns i Brasilien också. Mm. Den är tydlig. Ja. Ett kryss, match 10. Mm. Lite osäker här på uttalet på hemmalag, men Suyaba, kanske Suyaba, vet inte, mot Bahia. Nej, jag tänker inte rätta dig, så nej. Vi kör på det. Ja, det är Bahia som på en 15:e plats har spelat in 12 poäng mot Suyaba, säger vi då, på en 13:e plats med 15 poäng. Ja, svår match här också tycker jag, ett tight möte där Suyaba kommer från en 3-0-seger senast dock mot bottenlaget Santos. Samtidigt som Bahia har 3 raka utan seger. Så jag är lite inne på det som Ulrik var inne på precis. Att det lutar lite åt hemmalaget och med hemmaplansfördelen på det så säger jag nog ett kryss här faktiskt. Mm. Ja, precis. Jag håller helt med. Jag tycker att det kan till och med vara en vettig spik för... De har haft en lite oflytt innan 3-0-segern sist och sen exploderade de och sen får de möta ett liknande lag igen här. Så att, jag tycker också det är väldigt starkt ett krysslås inte minst. Ja, nej men det skulle absolut kunna vara en spik om... ja, vi kan väl skriva ett kryss och så kan vi ju se hur det ser ut. Absolut. Mm. Så gör vi. Sen går vi till Atletico Mineiro mot Corinthians, match 11. Mm. Atletico Mineiro som tappade 2-0-seger sist till 2-2. Och då fick man samtidigt gamle Hulk utvisad, så han är avstängd här. Så även om uppgiften här är ganska bra så är min känsla att den här ettan kommer bli ganska hårt sträckad till slut och att det skulle vara skönt att ha med krysset när bland annat Hulk är borta då. Vi kan nog lägga till här, om jag inte läser fel här, så fick dessutom Luis Felipe Scolari rött kort precis innan halvtid från bänken, ett direkt rött. Var så också. Ja, så det kan vara en tränare borta eventuellt. Mm. Sen är de ju ett bättre lag i grunden och hela den här domen. Känslan är att de kan bli väldigt hårt sträckade och ja, det blir lite skakigt. Ja, har vi råd så hade ju det varit gott med att ha med krysset. Mm. Vi skulle kunna ta ett kryss nu och så kan vi fila till det på slutet sen. Absolut. Så gör vi. Fan, hur gammal är han? Hulk nu. Det känns som han har varit med i 100 år. Man, ja, jag ska se här. Ja, där ja. 37 ändå mest vältränad i fotbollsvärlden. Precis. Ja. Sex mål han gjort på 11 starter i år. Ja. Ja. Kanen. Vi rullar vidare match 12 och då har vi Coritiba mot América Mineiro. Ja, och det går inte att få ett mer bottenmöte än det här. Det är Amerika på 19:e plats, näst Jumbo mot Coritiba på 20:e plats, Jumbo i brasilianska ligan. Där dock Amerika kommer från 2 segrar på de senaste 3 matcherna, där den tredje matchen även var ett kryss. Så där pekar ändå formkurvan lite uppåt. Samtidigt som det är svårt att lita på dem, speciellt på bortaplan. Så det vore väl nästan skönt att ha med alla tecken här tycker jag i en svår match mellan nästjumbon och jumbon. Men skulle jag behöva välja sida så kanske gå på form och köra Amerika ändå. Men jag tycker ändå vi har med alla tecken. Mm. Låter väldigt vettigt. Mm. Då gör vi så. Ett kryss 2 och sist men inte minst har vi ett riktigt
tungviktsmöte. Palmeiras mot Flamengo. Mm. Precis, Palmeiras som är väldigt, väldigt starkt hemma. Även om man förlorade mot Botafogo näst senast, så gör man oftast bra insatser på hemmaplan. Möter här ett Flamengo som har ett par tunga frågetecken i Leo Pereira och han Batigol, Gabriel Barbosa. Båda gick ut senast skadade. Så jag tycker att det är tydlig fördel vänstersidan här. Och skulle vi behöva en spik så kanske det är här man till och med kanske ska spika. Så pass bra är Palmeiras på hemmaplan. Ja, det är väl den här eller Suyaba som är spiken då. Ja, precis. Det kanske, man har mer feeling egentligen för dem, Suyaba. För de har haft sån otur och sen gjorde de så jävla bra senast. Så att det kanske är, man ska spika den och ha krysset här nere i tungviktsmötet istället. Ja, absolut. Det låter bra tycker jag. Kör vi så. Det gör vi så. Och som vanligt håller jag på att säga, så ska ju en halvgradering bli en helgradering. Får du välja snicka. Oj. Ska vi gå upp och fräscha upp minnet lite kanske? Ja, men det kan nog vara bra. Första halvgraderingen vi har på kupongen är mat 4 där i Finland. Precis, det är om man ska göra antingen haka eller om vi har tagit bort något hemmalag i Brasilien. Men det har vi inte, va, tror jag. Nej. Eller ditt favoritlag tänkte jag säga, med KTP. mitt gäng. Ja, det behöver absolut inte vara fel. Nej, jag vet faktiskt inte vad som skulle kunna vara bättre än den. Nej. Så att nej, ja, vi köper den tycker jag. Vi köper den. Mitt fina KTP. Ja, vi landar i Snäckes KTP. Ja, men vad bra. Då ska jag bara gå igenom här lite snabbt. Det blir så att vi spikar BPM mot Degerfors. Vi har helgardering, Gävle AFC. Spikar Viking hem mot Haugesund. Kryss 2, TPS Åbo borta mot Harka. Spika Kups hemma mot vad heter de nu på något annat, Vasan någonting, ska se exakt vad VPS, vi kallar VPS, så var det. Och sen är det helgardering i Kotka, Snäckes Kotka mot Ilves, och match 7 också helgardering, jag tror det är SJK de går under, va, mot Honka. En gubbe på Island mellan Västmanöja mot Fram Reykjavik. Ett kryss Vasco da Gama Cruzeiro. Spikar Suyaba hemma mot Bahia i Brasilien. Ett kryss Atletico Mineiro mot Corinthians. Och sen helgen Coritiba America Mineiro. Och ett kryss i det sista tungviktsmötet Palmeiras Flamengo. Mycket mer exotiskt än så blir det inte på Stryktipset. Nej, faktiskt inte. Nu tror vi på lite bättre kuponger framöver. Ja, det gör vi. Om inte annars har vi väl gjort oss förtjänt av det kanske. Ja. Nu får det vara nog. Och då vet ni vad jag kommer fråga nu. Ett spel till helgen för de som är sugna på det. Vad är helgens bästa spel? Har ni kollat framåt eller? Ja, nej, men jag är så tråkig så jag lyfter fram BP här också. Man får 1,85 nu mot Degerfors. Jag tycker att det är ett kanonspel. Ja, med tanke på Degerfors alla problem och hur dåliga de har varit på slutet och BP som ändå, och Snäckes har gjort en ganska bra match mot AIK, fast det blev torsk i omstarten, så tycker jag det är en kanonetta. Sen tror jag Malmö FF slår Mjällby ganska klart också. Även om Mjällby var ganska bra mot Kalmar sist, så tror jag Malmö är otroligt stark nu på hemmaplan här. Med Pontus Jansson och grabbarna. Så att ja, med handikapp på Malmö. Snäcke? Någonstans så tror jag ändå att Häcken borta slår AIK på Friends. Och det är väl inte... AIK har ju, det ser ju bättre ut. Och det är en ny tränare och det är hela den biten. Men det är samtidigt, jag vet inte om det är här man ska ta sina poäng och man ska lyfta i tabellen i den här matchen. Och när man får Häcken till runt två gånger pengarna, så tycker jag...
tycker jag att det är ett bra spel, trots att AIK, att det är nyförvärv. Men de ska också spelas in och det är en ny tränare som ska hitta sitt sätt. Så att, ja, jag säger häcken på borta plan mot AIK då. Mm. Ja, jag håller med också till Allsvenskan då och säger, jag tar två snabba, precis som Ulger. Jag tror också att Malmö är klart bättre än Mjällby som har tappat mycket och har svårt att ersätta det. Jag tror som sagt att de kommer från tung höst. Och jag tror att inget av lagen i Uppsala mellan Sirius och Bayern fortsatt kan försvara. Och att det kommer bli målrikt åt både det ena och det andra hållet. Förhoppningsvis för min del mest åt det ena hållet, men jag är inte så säker på att det blir så. Så ett överspel på studenternas tror jag på söndag eftermiddag hade varit bra. Mm. Mm. Med det sagt bra. Så säger vi väl lycka till och vi ber för en roligare kupong nästa vecka. Det gör vi.